Och sen i tisdags så upptäcker ett 30-tal franska gymnasieelever en ny värld och en ny kultur i Ängelholm. Köttbullar med kokt potatis och brunsås låter kanske inte så värst exotiskt för oss. Men kommer du från Frankrike så är det ett rejält äventyr att laga den maten. Utbytet med den katolska skolan i franska Redon i Bretagne har pågått i årtionden. Vartannat år så kommer en klass från Redon till Ängelholm en vecka i april. Och månaden senare så åker en Ängelholmsklass på returbesök till Frankrike.